uppmärksammar idag här? Ja, vi uppmärksammar 500 år av reformation. Det var ju i dagarna 500 år sedan som Martin Luther publicerade sina 95 teser som kritiserade sin tids kyrka och teologi, och det satte igång en rörelse utan like som har format Europa ganska mycket. Det satte igång en bildningsrevolution. Det bidrog i förlängningen också faktiskt till demokratisering. Och man kan säga att både välfärdsstaten och sekulariseringen har sina samband med reformationen. Vad har det för betydelse idag? Jo, men om vi vill förstå vilka vi är så måste vi också förstå den historien, hur vi har blivit de vi är. För den som inte kan sin historia har också svårt att ha en framtid.